Hej, jag heter Katarina Pavlo. Jag är 35 år gammal idag. Oktober 2024. Jag älskar språk. Det är en väldigt stor passion till mig. Generellt som person gillar jag att prova nya saker. Vare sig det är att Marabou släpper ut en ny chokladsmak. Eller att prova på Pilates, Kangoo Dance. Språk som sagt. Nu tänkte jag faktiskt prova på att lära mig instrument för första gången. Aldrig spelat ett instrument i hela mitt liv. Min bakgrund inom skådespeleri är att jag har studerat på Angered folkhögskola och HSM i Göteborg 3 år. Och har gjort lite jobb framför kameran som skådespelare och modell. Jag hoppas att vi ses för kommande uppdrag.